Man kan väl säga att det är alltid klokt att förebygga sjukdom. Det önskar ju alla som ligger i den här sjukhussängen. Så att det är som att försäkra sitt hus innan det brinner ner. Det är alltid klokt om man är lite äldre och börjar komma till åren eller får någon sjukdom och så, att börja tänka över sådana här saker. Och ta sitt influensavaccin varje år och även fylla på så man har skydd mot pneumokocksjukdom så gott det går. Det tycker jag är väldigt klokt att göra det.